Tjena, vad fan? Det är Theo, känner honom. Tjena. Tja, jag tror det var sommar. Ja, ja, fy fan vad fan ett tag sedan. Ja, alltså, jag minns ingenting sedan den festen. Jag var helt alltså. Ja, ja. Nej, riktigt skönt att vara här alltså. Ja, vad skönt. Jag behövde det från jobbet. Det är chefen är ganska... Ja, det är fan så jävla sträng. Fan sträng. Min tyska lärare i trean. Alva är här. Det är väl inga problem. Det är väl länge sedan ni gjorde slut och så. Ja, nej, det är lugnt. Ja, det är säkert. Ja, skit. Ja. Finns öl, vodka i locka annars kanske i köket. Bara fan ta för dig alltså. Ta hur mycket du vill. Tack. Jag ska inte ha lite. Det är ändå fett alltså. Jag kommer ju. Var inte alltså, tråkig. Hur många har du försökt sälja? Ja, du har sålt det typ alla här redan. Du är inte den enda som inte har köpt. Nej men alltså en sån åtta. Du har försökt få mig att knacka ditt jävla skit. Ja men vad fan? Nej. Alltså jag känner att det är min grej. Nej, så hon sitter där borta. Det är mer min grej. Alltså, ska man haffa? Jag tänkte på hur det gick förra gången, men... Ja, men vad fan, ska jag inte ljud? Hallå, taxi! Taxi!
Hallå. Hej. Hur är det? Läkaren sa att jag kunde ta smärtstillande för min huvudvärk, men det hjälper ju knappt. Så fick jag hjärnskakning som Ja, men de sa att det skulle vara läkt inom 2 månaders tid i alla fall. Ja, okej. Men har du tänkt på att polisanmäla honom? Ja, det känns knappt lönt. De vill ändå överbelasta i vilket fall som helst. Ja. Alva. Alltså, varför hoppar han på mig bara sådär? Alltså... Gjorde jag något fel? Nej, alltså du gjorde verkligen ingenting fel. Det är Oscar. Alltså han är en sån person. Ibland så bara flippar han ut när någonting stör honom. Vilket var anledningen till varför jag gjorde slut. Jag stod inte ut med hans utbrott hela jävla tiden. Gjorde han det illa? Nej, han hade ju svårt att kontrollera sig själv. Det gick ut av vårt förhållande. Men nej. Men jag tänkte bara höra hur du mår. Så får du ha det så bra. Ja, uppskattat. Ja, vi hörs. Hejdå. Thank you.
Kasper, var är du? Har du fått nya tider? Varför sa du att det var lugnt när du aldrig var på att vara det? Alltså jag ville inte att du skulle behöva välja mellan oss. Jag vet, jag tappar kontrollen och så, men alltså det var väl inte så farligt, eller? Det är fan klart det var något som spelade roll. Alltså du slog ner en kille, det funkar inte så. Och det är ju uppenbarligen inte okej med dig och alla. Jag har haft slutat förresten. Det är för jävla stressigt. Vänta, va? Pilotstrejken fortsätter och idag var nästan 600 avgångar i Skandinavien inställda, vilket påverkat fler än 60 000 passagerare. SAS ställer även in drygt 1200 avgångar under de två närmaste dagarna, vilket kommer... Hej Anton, vad gör du? Inget särskilt. Var det något du ville? Nej, men som du vet så mår jag ju dåligt av det som händer på festen. Och... ja, några jäkla smärtstillande hjälper inte ens. Alltså, nu gör jag nästan vad som helst för att alltså tänka på annat. Alltså, jag har så jäkla ont. Du måste vara någonting. Tjena, läget? Piss. Jag tror jag fan aldrig du skulle göra så. Nej. Tror du inte jag är det? Det är bra grejer i alla fall. Ja, alltså... Jag litar på det, Anton. Det är bra. Ja, men du får ha det bra. Vi hörs. Vänta lite. Öppna hans fack. Alltså. Varför då? Öppna hans facket. Ta den. Anton, vad är det här? Nej men... Nästa gång kanske du är ensam. Ta den. Alltså, det här är helt sinnessjukt. Ta den bara och gå nu. Vi ses. Hallå?
Oskar. Tjena. Du hittar hit. Det är klart, det är högsta byggnaden i stan. Men du, hur går det här då? Är det bättre än Pinchos? Ja, samma, samma. Folk som inte förstår sig på låsmekaniken med korten, men ja, samma. Det brukar vara så. Jag vet att vi har snackat om detta innan. Festen. Jag vet att du gjorde besviken, jag är ledsen för det. Men jag vill verkligen försöka ändra på mig själv, det vet du. Jag får inte någon kontakt med Alva. Hon har ju blockat mig överallt. Jag ska bara behöva prata med henne. Jag kan ringa henne, men det är allt jag kan göra. Så. Ja, det skulle vara jätteschysst. Absolut. Du, hon svarar inte. Alltså hon, hennes telefon måste vara avstängd och sånt. Men jag rastar, jag, min rast är styrt nu så jag måste gå nu. Så det får ha det bra, Kasper. Eller du, fan, du kan ju gå ner till tågstationen. Hon brukar alltid vara där. Eller du brukar alltid hämta henne där tillsammans. Ja, hon borde ju ta samma tåg. Ja, säkert. Ja. Men gör jättebra idé. Jag gör det. Ja. Tack så tack som fan. Alltså, jag önskar inte att man köper sånt här skit, men tyvärr så hjälper det. Alltså, lyssna, jag vill bara vara en bra vän och hjälpa dig igenom detta. Ja, jag vet inte. Men alltså, varför gjorde han som han gjorde? Jag vet inte varför han gjorde så, men jag vet att vissa människor, de är onda. Men alltså, vad skulle du gjort om du var i min situation? Jag hade försökt glömma bort det och gå vidare. Ja, Lukas, ta hand om dig. Måste dra nu. Vi ses.
Alva. Oskar, vad är du här? Alltså jag har verkligen tänkt på det som hände över festen och så. Jag är hemskt ledsen, men jag vill försöka ändra på mig för denna gången. Ställa saker till rätta. Jaha, men det är på att du säger det till mig. Har du sagt förlåt till Lucas eller? Nej, inte än. Jag har inte lyckats komma i kontakt med honom. Oskar, ärligt talat. Det har gått 2 månader. Det kan inte ta så lång tid att få kontakt med honom. Det räcker inte bara att du ringer honom. Jag kan se om du kan få hans adress. Du kanske kan få en till chans. Men jag är rädd att det är för sent. Lycka till. Ja, hej. Vad är du? Du ska vara här för 20 minuter sen. Ja, det är bara jag här. Mamma har kommit hem förrän nästa vecka. Ja, bra. Vad gör du här? Hej. Jag vill be om förlåt för det som... Jag vill be om förlåt för det som hände. Jag vet att det är ett bra tag sedan så det kan inte betyda så mycket för dig. Men... Ja, jag vet att jag gjorde fel. Ja, men varför gjorde du ens det? Alltså, gjorde jag något fel mot henne? Nej, du gjorde inget fel. Jag hade inte kommit över min relation med Alva riktigt. Jag vet att det påverkade festen och så. Jag spår ut helt. Men ja, det är därför jag är här för att säga förlåt. Jag vill försöka ändra på mig själv. Så jag vet att det är lätt för mig att säga, men... Jag kan inte bara försöka släppa det. Gå vidare. Anton! Vad gör du? Nej, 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 nej! Anton! Sluta!